Så där, nu kommer Jonas ramla i liften och nu ska vi se hur man kan göra för att resa sig. Och här kan man ju som kompis eller ledare faktiskt hjälpa till. Men det är ju bra att träna på att få resa sig själv. Så man kan ju ha lite uppsikt över om det är många som kommer bakom. Och om man behöver flytta personen snabbt, då tycker jag att man kan göra det. Men vi ser vad som händer med Jonas här nu, om han fixar det själv eller om jag behöver hjälpa han. Känns det okej, Jonas? Ja, det gick bra. Och här ser vi att den som är bakom kommer ju komma förbi och Jonas jobbar ju sig ut i liften. Bra jobbat. Nu får ni hjälpa mig upp. Tack. Så kan det gå. Ibland ramlar man och det gör ju faktiskt ingenting. Särskilt inte när man har schyssta ledare som hjälper en. Men det som man måste lösa nu, det är att ta sig upp igen på skidor igen, så man kan börja glida neråt igen. Och det viktigaste då, det är att man har skidorna nedanför sig, för då blir det mycket lättare att resa sig upp. Så det jag ska försöka göra nu, det är att få skidorna neråt istället. Så jag gör lite så här. Sådär, nu har jag dem nedanför mig, då är det mycket lättare att resa sig upp. Och jag tänker att, varför inte testa själv? Jag har ju Johan här om jag inte skulle komma upp. Börja trycka ifrån, för då har jag backen här ovanför mig, då är det mycket lättare att trycka sig uppåt. Trycker ut mig, så jag har skidorna under mig. Och sen kan jag resa mig upp. Snyggt. Tack! Och sen är det bara att köra igen. Och ramlar man så ramlar man. Det är sånt som händer när man lär sig nya saker. Ja, nu har jag ramlat igen. Och så har jag tappat skidan här. Och då gäller det att få på sig skidan igen så man kan glida neråt. Lyckas man inte med det, ja då får jag ta hjälp av min polare eller någon ledare. Men det som jag måste kolla nu då, så att det blir lätt att ta på sig skidan, det är att den här inte pekar rakt upp, utan jag trycker ner den. Så, nu är det rätt. Kolla alltid det först. Försöker jag sätta i skidan ordentligt i snön. Och nu har jag tappat den här skidan bara, så jag har en skida på mig redan. Då lägger jag den längst upp i backen, så att jag inte har den nedanför mig. Så reser jag mig upp. Så väljer jag att ta hjälp av min polare här. Kan slå av lite snö så här. Så, klickar i ordentligt. Så är det bara att köra igen. Ja, men nu har vi faktiskt övat så länge på precis samma sak. Och vi har tagit oss hela vägen upp till toppen av den här barnbacken. Och det är det som är så fint med liksom progressionen eller utvecklingen som det heter. Det är att man kan göra precis samma sak, men vi ökar att åka högre upp i liften och i det här fallet så blir det också lite brantare. Och bara det ger ju tillräckligt med utmaning för att det ska fortsätta vara kul och att man som elev utvecklas. Så vi har valt att göra precis samma sak hela vägen. Vi har bara ökat höjden och i det här fallet också lutningen på backen, för den är lite brantare här längst upp. Men det där kan ju variera väldigt mycket beroende på vilken backe ni håller till i. När man ska börja glida ner här, börja med att peka skidan neråt och hålla ner i farten nu när vi är lite längre upp. Och så kan man ju ta hjälp av sin kollega, polare eller instruktör, i det här fallet Johan. Så får han visa lite vägen. Och nu behöver vi kanske inte peka skidan helt rakt ner, utan man kan försöka lägga in någon riktningsförändring eller en jättestor sväng helt enkelt. Så kolla på oss hur vi gör så får ni se.
jobbat. Ja, det gjorde vi bra. Det som kan vara bra att tänka på är att man inte lägger in för stora svängar eller för tajta svängar, utan försök att skapa bara lite grann i riktningsförändringar så att det inte blir att man bara står rakt ner hela tiden, utan försöker få lite riktningsförändringar. Och det här är också grunden till att lära sig att svänga på skidor, men att man fortsätter ha den här pizzaslicen eller plog, eller om du nu vill ha en glasstrut. Det är precis det vi börjar med nu. Ja, men grymt. Nu har jag, du, vi lärt oss att komma igång och åka skidor faktiskt. Så att, bra jobbat, grattis, du är skidåkare nu. Och det är bara så här det fortsätter. Fortsätt nöta så kommer det bli bättre och bättre. Och se till att ha roligt när du gör det och åk med polarna och ta hand om varandra.